Hej, jag är Hans Jag har coachat romaner i nästan 30 år. Nu ska jag coacha dig och idag ska vi prata om spänning. Men innan vi gör det, ta och prenumerera här så missar du inte nästa avsnitt heller. Som också handlar om spänning, fast om suspense. Okej, nu kör vi! Ah! Man kan säga att allt berättande handlar om spänning egentligen. Det handlar ju om att skapa ett kontrakt med en läsare, en publik och få publiken att sitta kvar eller läsa vidare för att det finns en osäkerhetsfaktor där. Men osäkerhetsfaktor är inte detsamma som spänning, inte i den här bemärkelsen. Idag ska vi prata om spänning som man använder den i spänningsromaner, deckare och thrillers. Då kanske du tänker så här, ja ah, who've done it? Alltså det här klassiska mysteriet, det är väl en form av spänning? Ja, det kanske vi kan säga. Alltså, vem som gjorde det. Att försöka nysta upp gåtan, vem som har mördat någon eller gjort ett brott. Det kan ju innehålla spänning, men det är egentligen en form av osäkerhetsfaktor. Den typ av spänning vi ska prata om idag, det handlar om två saker framför allt. Man skulle kunna kanske göra en serie på hundra avsnitt om det här, men de två viktigaste pratar vi om idag. Och... Den första detaljen jag tänker prata om då, det är obekvämlighet i det vanliga. Obekvämlighet i vardagen. Det är en av nycklarna till att skapa verklig spänning. Det är mycket mer spännande om det händer något läskigt, eller obekvämt eller ovanligt, jag säga, i ett barns rum än att det händer i ett rum som tillhör en vampyr. Det är mycket mer spännande om det händer något ovanligt när en person är på jobbet i skärken än att det händer något ovanligt i en spöklik skog. För den är ju redan ovanlig. Är ni med hur jag tänker? Till exempel så blir det mycket mer spännande om en psykopat visslar på dansbandslåtar eller är helt besatt av Melodifestivalen. För Melodifestivalen eller dansband de har ju en form av vanlighet över sig. Och Det gör psykopaten ännu läskigare. Varför blev Gudfadern en sån succé? Jo, för att det var en familj med familjelika band mellan sig som tog hand om varandra och samtidigt begick mord och grova brott. Så obekvämlighet i vardagen det är en av nycklarna till att skapa spänning. Så hur ska du gå vidare nu? Jo, du ska göra en övning. Den här första övningen, den går ut på att du listar fem stycken platser där du ofta brukar vara. Och när du har listat de fem platserna så försöker du lägga in någon slags ovanlighet i vardagen i någon av de här, eller i alla de här fem platserna kanske. Så gör en lista på fem platser där du brukar vara. Och lägg till någon obekväm detalj i vardagen. En annan form av spänning är att jobba med utsida, insida. Och vad menar jag med det? Jo att någon person på insidan har en kunskap som ingen annan har. Till exempel att någon anländer till jobbet och vet att en katastrof kommer att inträffa på det här jobbet. Eller att en person anländer till jobbet och vet att den kommer göra någonting senare under den här tiden på jobbet som ingen annan på arbetsplatsen vet om. Eller till exempel det klassiska Hitchcock. Den lilla pojken, 3-4 år cyklar omkring på en trehjuling med en leksakspistol i ett hölster. Alla tror att det är en leksakspistol, men bara tittaren vet om att det är en riktig pistol. Vilket gör att det skapas en otrolig laddning för tittaren, men inte för någon annan. Tittaren, läsaren, vet något som de andra inte vet. Det kan ju också röra sig om att alla andra tillsammans med läsaren vet någonting som protagonisten inte vet. Det kan också skapa laddning. Nu ska du få göra en övning. Det är alltid bäst att sätta sådana här saker i spel i sin egen text för att förstå det hela från grunden. Gå tillbaka till den här listan med de fem platserna som du listade i den första övningen. Välj ut en av de platserna och sätt en karaktär på den platsen och låt den karaktären ha någonting i väskan som ingen annan än den här karaktären känner till. Och tänk så här, att om någon annan kände till det här som den här personen har i väskan så skulle det bli kaos på just den här platsen. Ja, nu har vi pratat om utsida, och insida och vi har pratat om distorsion i vardagen, i det vanliga. Obekvämlighet i det vanliga. Och obekvämlighet i det vanliga, det är ju det som inträffar i en deckare när brottslingen tas fast, eller är på väg att åka fast. Och vi får följa allt genom brottslingens ögon. Och vi ser att Hmm, den här personen är en del av det vanliga samhället. Ja, då har vi pratat om spänning. Nästa gång så kommer vi att prata om suspens, också en form av spänning, men en spänning som är väldigt kopplad till tid och till förväntan. Lycka till med romanen!